Hej allesammans, idag ska vi göra den perfekta sommarlooken som passar både till vardag och till fest. Man kan göra väldigt olika beroende på vad man har för hudtyp. Jag är torr, men ganska normal så här års när det är ganska fint väder ute. Den här basen är designad, eller den här sminkningen är designad för att funka på de flesta. Och också funka väldigt bra när det kommer till sommaren. Så jag tänker att jag sätter bak mitt hår lite grann och sen snackar vi och kör igång. Jag har gjort större delen av min hudvårdsrutin, men någonting som jag vill prata om som är extremt viktigt, det är ju såklart solskydd. Det här är mitt absoluta favoritsolskydd. Jag har flera stycken solskydd. Det kommer en solskyddsvideo om det inte redan har kommit, men jag älskar La Roche-Posay och Garnier Super UV. Jag älskar Skin City, så jag älskar Evys. Men jag tycker att det här är the best of the best. Det här är ett mycket högt solskydd, alltså SPF 50. Om ni använder någon typ av syra etc, då är 50 ett måste. Men jag rekommenderar allihopa att ha SPF 50. Glöm inte också bort att ha SPF på kroppen, men idag fokuserar vi på ansiktet. Sen är det det andra steget som är så viktigt, och jag har inte pratat om det tillräckligt. Det är mängden produkt man ska ha. Solskydd räcker liksom tyvärr inte att lägga lite så här och bara åh, primer, solskydd. Utan när det kommer till solskydd ska du ha en riklig mängd. Så ungefär, nu ska vi se, den här är väldigt rinnig, men ungefär 3 längder på fingrarna ska du ha för att få ett fullvärdigt skydd i ansiktet och på halsen. Och det känns som väldigt mycket, och allt solskydd är bättre än inget solskydd, om ni förstår. Men det är viktigt att ha en korrekt mängd. Och jag gillar då solskydd. Den här kan vara lite sticksig i ögonen. Jag har aldrig upplevt det, och jag tycker att jag har lite känsliga ögon, inte jätte. Så att ni vet det, men det är viktigt att få överallt och jobba in det ordentligt i huden. Anledningen till varför jag gillar den här från La Roche-Posay är att den är väldigt väldigt lätt och rinnig, som ni ser. Till skillnad från många solskydd så sjunker den in helt, och jag upplever inte att den lämnar något typ av vitt cast. Och det gör inte heller mina fellow POC-kompisar. Jag vet dock inte på den allra mörkaste hudtonen, men det funkar riktigt nice. Sen låter jag den sjunka in lite grann bara, och det är bara för att sminket inte ska lägga sig i det flottiga, om man säger. Men La Roche-Posay är den bästa. Verkligen så himla bra. Under tiden som den där solskyddet, som jag också har lagt i mina ögonbryn, men det försvinner ganska fort, jag borstar igenom dem lite först, så gör jag mina ögonbryn. Den brynrutinen som jag har använt och inte visat det på väldigt länge, jag brukar ha brynen gjorda, det är de här två stycken produkterna. Det är NYX Brow Glue. Makeup Meccas är också identisk, men de kostar ungefär lika mycket, så same same. Och Brow Blade ifrån Urban Decay, och den har jag i färgen Cool Cookie. De här är amazing, och jag ska visa er hur jag applicerar dem lite snabbt. Det första jag gör med brow glueet är bara att borsta igenom det. Det behöver inte vara noga, ingenting. Och jag borstar igenom dem åt båda hållen, så att hela hårstråna är täckta med lite lite brow glue. Och det gör jag på båda sidorna direkt, för det här ska liksom få sitta lite grann. Tänk, tycker jag, att brow glue är lite som ett vax, eller lite som en gel till håret liksom, att det behöver liksom jobbas in lite för att det sen ska fästa. Så jag borstar bara igenom det så att det är. Väntar 30 sekunder, jag har ingen klocka, jag gör det när jag känner det, jag märker om jag är för tidig på det liksom. Jag vill notera här också att jag har ganska mycket eksem på hela mitt ögonområde, och det där solskyddet irriterar inte dem överhuvudtaget. Och då är ett nytt litet skov precis här och precis här. Hur det har hamnat där, det vet jag inte, men it is what it is. När jag i alla fall har suttit lite grann så tar jag en spoolie, just det här är Beauty Blenders pensel för brynen. Och borstar jag dem i den riktningen som jag vill ha det. De behöver ju såklart inte vara, ni vet, världens såhär brow, alltså förstår ni, brow lift effekt. Men jag gillar ju att de är ganska håriga, så jag borstar dem lite i fel riktning och sen uppåt. Och det som är bra med just den här penseln är att den har som en liten kam på, om man tycker att det blir klumpigt. Och sen när jag har fått dem att se ut som jag vill ha dem, lite buskiga, inte jätte, så låter jag dem torka helt, och det brukar ta någon minut. Då brukar jag vässa här med telefonen lite grann innan jag går in med browbladet. Och det jag gör med browbladet då helt enkelt är att jag tar lilla pennan först, som är en standard brynpenna, och fyller i lite lite fyllighet i undre delen utav brynet här. Och det är bara för att jag brukar ha en tendens att överplocka det lite grann, och det är precis vad jag har gjort nu.
Eller överrakat, to be fair, för jag har inte plockat det. Jag brukar bara raka bort dem, vad ska man säga, de lite tjockare hårstråna utanför brynet. Och sen tar jag den här lilla tuschpennan och fyller i här ute. Och det är för att jag har en lite tunnare svans än vad jag har längre fram i bryt. Okej, vroom vroom, jag är färdig med brynen och solskyddet har nu torkat in nästan. Det är good enough for me. Nu ska vi göra någonting som jag inte brukar göra och det är att börja med basen. Och det är helt enkelt för att jag ska göra någonting superenkelt på ögonen. Så jag behöver inte massa tid där eller vara rädd för att det ska ramla ner i ansiktet. Gud, jag har en tova här som är jätteflygig. Tokig. Först ska vi använda en primer och jag gillar att använda nu då på sommaren eller alltid en primer som är lite kladdig, som håller fast basen. Och jag gillar den här, det här är Milk Makeups Hydra Grip. Det viktigaste med en primer så här, jag har lagt på den lite på ansiktet nu, det är att det finns en primer som greppar tag i sminket så att det sitter bättre och längre på huden. Och det viktigaste med milken är att man inte ska jobba med den för mycket, utan jag klappar ut den där jag vill ha den och sen är det bra. Att jobba med den här för mycket, det blir liksom, då blir den inte, då funkar den inte lika bra, utan klappa försiktigt in den och sen är det bra. Skrubba inte in den i huden etc, utan låt det vara. Och nyckeln med alla såna här typer av makeuper, nu ska vi se, jag gick åt brynen lite. Med alla såna här makeuper som är, som vi ska jobba med hållbarheten, att det ska sitta bra etc, det är att man verkligen låter stegen sjunka in lite. Det betyder inte att du måste sitta i 5 minuter mellan varje steg och bara hallå, utan bara lite grann. Det är liksom, det här räcker typ. Sen när vi pratar om bas så tycker jag oftast att ni tenderar att tycka om lättare baser på sommaren. Jag tror att det är många som känner så. Så vi kommer använda en ultimat favorit för många. Det här är Face & Body ifrån MAC. Det är en lätt till medium täckande foundation som är gjord för att sitta på modeller etc. Och jag kommer jobba under väldigt lång period givetvis. Och jag kommer jobba väldigt mycket med krämprodukter idag och jag ska motivera det beslutet alldeles snart. Men jag applicerar inte lika mycket produkt som jag brukar göra. För att här vill vi fokusera på att huden ska se ut som hud. Det brukar ni verkligen uppskatta när det kommer till den här typen av makeup. Och jag börjar faktiskt med en pensel och som ni ser har jag duttat den här i mitten av ansiktet. Och det är helt enkelt för att det är där jag vill ha mest av min täckning. Och så jobbar jag med utåt. Jag ska ju ha lite concealer sen med, så det behöver inte vara världens täckning. Fördelen med en lätt till medium täckande foundation, oavsett vad anledningen är till att du vill ha det, det är att det är mycket, alltså när den börjar försvinna, alltså till exempel på grund av att du har återapplicerat solskydd eller någonting annat, då syns det inte lika mycket. Om man däremot har en fulltäckande foundation, då kan det synas ganska rejält när man har, när det liksom börjar försvinna. Jag ska ta lite till här på hakan också. Jag har lite rodnad där, för jag har varit och pillat. Så att jobba utifrån ansiktet, alltså ut från mitten av ansiktet, tycker jag är bra. Och att verkligen jobba in. Här jobbar vi med tunna lager för att det ska sitta utåt hela tiden. Och det här är en typisk, skulle jag säga, makeupartistig look. Jag tror att det är väldigt många som uppskattar den här typen av täckning. Och min hud är ganska bra just nu, så jag känner mig nöjd med att inte ha svid mycket. När jag har gått ut med den och jobbat in den i huden, då går jag också över med en svamp. För att nu har inte jag något överflöd direkt på huden, men den suger ut lite grann som ligger mitt på huden. Och den ser till att spreda ut det sista. Och eftersom jag jobbar med krämprodukter så ska jag också låta krämprodukterna i sig ha lite av täckningen. Men jag känner fortfarande att jag vill ha lite mer täckning på vissa ställen. Som på mina ögonlock där jag har ganska mycket pigmentering efter alla år utav eksem. Nu ska jag i och för sig ha någon ögonlock på ögonlocken, men jag ska ändå lägga lite här. Och så har jag väldigt mörkt liksom inne här i ögonvrån. Och många glömmer det. Jag ska använda Pure's 4-in-1 Sculpting Concealer. Som man trycker på en knapp. Nej, jo. Och så kommer den upp. Skitbra för övrigt. Jag har den i färgen LG3. Och jag tar bara lite grann, men många glömmer bort att concealer här inne. Ser ni det? Att jag har ganska mycket mörkhet precis på inre delen. Och nu känns det som att jag tar mycket, men det gör jag inte. Jag bara runt hela ögonområdet. Om det är någonting mer som man vill täcka, till exempel jag har en finne där. Jag brukar vara ganska röd runt snoken. Då gör ni det.
den här rodnaden som jag har, den struntar jag i. Det är bara såna här imperfections som jag inte struntar i. De här små pluttarna som jag satt i ansiktet, de låter jag sitta lite grann, för det gör att concealern får en högre täckning. Den hinner torka ner lite grann innan jag kommer dit och bländar ut den. Och sen bländar jag ut den här direkt med en svamp. Den här concealern ifrån Pure är jättehärlig. Jag gillar den jättemycket. Det är faktiskt en riktigt ny favorit. Den är supergod verkligen. Och som ni ser där så har den täckt allting runt ögonområdet otroligt bra. Och sen bländar vi ut resten. Jag tror att de flesta människorna tycker att det är ganska gött att inte visa så, alltså inte ha så mycket tungt smink på ansiktet när det är sommar, just för att man får en ganska fin, vad ska man säga, lyster i huden. Man är ofta inte lika torr, inga torrfläckar, och därför kanske har mindre akneutbrott etc. Men jag tror helt enkelt att lättare täckning är vägen att gå på somrarna. Sen gör ni precis som ni vill, ni kan göra exakt det här med mer täckning, go for it. Men till och med jag som är en full coverage queen älskar den här typen av look. Och nu tänker jag motivera mitt svar varför jag tycker att krämprodukten är bäst på sommaren. Då tänker ni, men vi vill ju att det ska sitta, låt oss sätta det med puder. Är du oljig, go for it. Använd puderprodukter, sätt det med puder efteråt. Gör både kräm och puder om du vill att det ska sitta jättebra. Men kräm är mycket, 1000 miljoner % lättare att återapplicera under dagen eller fixa till under dagen än puderprodukter. När puderprodukter och typ svett eller solskydd eller värme eller ni har tagit ett snabbbad hemma i poolen, då är det mycket svårare att korrigera det. Har man däremot majoriteten krämprodukter på ansiktet, då kan man ha med till exempel en blötad beautyblender i handväskan som du bara kan klabba ut så här, eller du kan använda fingret för att klappa ut det. Eller när det sen är dags för kanske kvällsaktivitet, party, grillfest, after work, vad det nu blir då, så är det mycket mycket lättare att fixa till sminket. Du bara bländar ut allting eller lägger ett lager till. Om jag till exempel tycker att all highlighter är borta, ja men då lägger man på mer framåt kvällen etc. Mycket mycket lättare att återapplicera. Och jag förstår att det kanske inte riktigt är hållbart om man är väldigt svettig, väldigt oljig, väldigt så. Men om man är normal eller mindre, då behöver man typ inget puder. Och det ska jag visa er idag. Jag börjar med lite puder, ska jag inte göra då. Jag börjar med lite bronzer. Det här är, nu ska vi se vad jag la penseln som jag precis använde. Det vet jag inte, jo där, nu ska vi se. Det här är Milks Matte Bronzer i Baked, som jag älskar även året runt. Jag tar lite grann på en pensel idag, jag målar inte direkt på. Och sen så stampar jag lite ut så här, precis som basen. Så vill vi ha mindre av allting. Och det är för att när det väl försvinner så syns det inte lika mycket. Notera dock att jag fortfarande vill se sminkad ut. Det här är inte en no makeup makeup look liksom. Jag är inte den typen. Vill jag ha en no makeup makeup look, då går jag utan makeup. Jag glömmer inte heller snoken. Jag tycker om, speciellt så här på sommaren, att ha lite mer bronzer i mitten utav ansiktet. För att det är ju där solen slår liksom. Om du tittar på dig själv när du är naturligt solbränd, så kommer ju du inte, det är inte så att du kommer ha ett vitt streck mitt i ansiktet om du inte bara har solskydd där. Och det hoppas jag inte att ni har, utan jag hoppas att ni har solskydd överallt. När jag har lagt ut den lite så här, så går jag in med svampen, och den har ju lite produkt sen tidigare liksom, och går perfekt att blända ut. Och nu liksom drar jag ju den här bronsen, givetvis fokusområdet runt ansiktet, men också lite över hela, så att det blir en allmän solkysst liksom känsla. Och det tycker jag är så här, jag ser fortfarande, nu ska vi se här om jag får bort håret här. Till skillnad då från det jag pratade om tidigare, så är jag själv en väldigt svettig person. Men jag föredrar ändå den här typen av makeup på sommaren med krämprodukter bara. För att det är mycket mycket enklare att som sagt fixa till. Jag har, om ni har sett min senaste H&M haul, så har jag mina nya hängselbyxor på mig, de är så fina. Redan nu så ser ju basen så snatched ut. Jag skulle kunna lägga lite mascara och gå ut genom dun, kanske ett lipgloss också. Men givetvis så är jag extra, so I wanna do something else. Kräm
rouge. Det här är några av mina nuvarande favoriter. Det här är, just den här färgen har jag knappt använt än. Men det här är Pixies On The Glow Blush. Och anledningen till att jag gillar de här är att de är lågpigmenterade. Jag kommer göra samma sak en gång till. Jag kommer måla på en pensel först och inte rakt på. Och så lite grann. För att ett rouge ska se naturligt ut, försök att tänka på om din hud blir varmare av solen eller om du behåller din underton som är kallare. Min hud blir mycket varmare utan solen. Så jag tar ganska mycket utav den här koralliga, även i mitt, alltså på resten av ansiktet, nu har jag inte bländat ut den givetvis. För att det är så min hud ser ut när jag blir, alltså resten av min hud, ni ser kanske det, jag har lite, inte bränna kanske, men jag har ju fått lite röd färg på resten av mig och den rodnaden blir väldigt, väldigt varm på mig. Och sen går jag då över med rouget. Och som sagt, jag har tagit extremt lite, men lite grann i pannan, lite grann på näsan. Vanligtvis är inte jag så jättebig fan av att lägga rouge någon annanstans än kinderna. Men just när det kommer till sommaren så vill man ju ha den här. Jag vill att det ska, jag ska vill vara, jag har varit i solen hela dagen, I'm fresh, utan solskadorna. Förstår ni? Så där har ni den. Den är en av få sakerna som jag inte kommer använda i kräm, och det kan du göra. Jag gillar bara en puderhighlight lite mer när man ska göra en mjukare look. Och då tar jag en fluffig pensel så här. Det här är Indie Beautys i Celina. Älskar den här. Det är en av marknadens bästa highlights, punkt alltså. Jag drar av så att jag har väldigt lite. Och sen klappar jag bara försiktigt på. Nu är det ingen beaming highlighter, Margareta style, overall. Utan här snackar vi. Vi vill bara ha en schysst lyster. Och jag vill att det ska synas att jag har highlighter. Men inte det. När man har så här lite puderprodukt, då kan du fortfarande lägga krämer över det här sen. Det är inga konstigheter. Det handlar om när du sätter med tunga setting powder och så. Som problemet blir. Men det blir liksom mjukt och heligt. Går in med svampen igen. Och bluppar på. För att det här ska hålla något sånär bra, och då menar jag något sånär bra, för att allt kan inte sitta perfekt när det är kräm, det är hela tanken att du ska återapplicera ordentligt, då behövs det en bra setting spray tycker jag. En bra setting spray som verkligen sätter sminket, och marknadens bästa typ ish när vi snackar bara setting, inte lyster, alla andra saker, återfuktande, bla bla bla. Setting spray, all nighter ifrån Urban Decay. Den är sickening. Och nu, eftersom inte jag har något puder heller, we're gonna drench ourselves. Alltså det kommer vara så mycket setting spray. Och ni får se. Huh. Och nu ser jag till att det torkar 100% innan jag går vidare. Alltså jag tror och hoppas att ni ser hur fräsch huden ser ut verkligen. Det här är ju liksom top notch. Det här, så här ska en hud se ut. Alltså jag är jättenöjd. Så himla nice. Men jag ska ge er ett tips som är kanske ett måste för några, och jag ska bete mig som att jag är lite oljigare än vad jag är nu. Ett oil blotting powder kan vara räddningen på jättemycket. Enda stället som jag med flit skulle pudra nu på min hud, på min hudtyp etc, det är uppe på locken. Och det är helt enkelt för att jag vill, där vill jag inte att det ska lägga sig, och där vill jag inte heller behöva bättra på idag. Så jag kommer ta lilla puffen i den här. Det här är Linda Hallberg, LH Cosmetics, deras oil blotting powder som är jättelätt och jättetrevligt. Det är gjort på Upsalit, så det är ett väldigt, väldigt lätt material. Och det sätter jag locken först med. Och det gör jag ganska rikligt, för där är jag inte torr förutom kanske att jag har lite eksem. Men där vill jag att det ska sitta hela dagen, även om jag skulle gå på klubben om 10 timmar. Nu går man inte så mycket klubb kanske, men snart. Senare i sommar kanske vi får gå på lite klubb, vi får se. Men locken, om du är oljigare, ta också lilla puffen, lägg kanske lite här. Nu tar jag typ inget puder för jag vill inte ha bort för mycket lyster. Men det enda stället är locken på mig och lite precis på näsan. För att jag är och pillar mig själv på näsan hela tiden. Jag ska ge er det bästa lifehacket som ni kan få nu. Det absolut bästa med krämprodukter, det är att om du har solglasögon på dig och så blir det de här fula liksom så här, då tar du av dem och så gör du så här. Blup, blup, blup. Eller den här lilla beautyblenden som du har med dig. Blup, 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 blup. Så är det färdigt, för du har inga puderprodukter som gör att det blir en smet, utan du kan rätta till det. För pudret, eller liksom, även om krämprodukterna har satt sig, så kan du fortfarande göra det. Du kan ha din lilla foundation med dig om du har en stor väska liksom, och dutta på lite nytt om du vill. Det är bara så jädrans smidigt. Jag är inte heller orolig för de här små som har satt sig under ögonen. Den här Pure Concealern,
den sätter sig mer med tiden. Och ärligt talat, jag har hellre lite sån här som jag får fixa till lite mellanåt. Jag har nästan alltid solglasögon på mig ändå så här års. Än att jag har någonting kakigt liksom för puder. För det är det blir när det är varmt, svettigt, blött, fuktigt etc. Så jag sätter typ inte med puder någon annanstans än på locken och precis på min näsa. Och det är bara för att det är där jag har någon typ av glans i huden. Min absoluta, absoluta favoritlook of all time. Och jag får aldrig så mycket komplimanger som när jag gör den här looken. Det ska jag visa er nu. Och vanligtvis, om jag har en puderbronzer här, men eftersom hela grejen är att jag ska använda krämprodukter och jag har ju satt här nu och jag vill inte hålla på, det är att jag brukar ta en bronzer lite grann i globskuggan. Det är den här, när jag tittar helt framåt här, det är den här som sjunker in här, för att det ska bli lite definition. Det är inte ett måste, men om du använder en puderbronzer, då kan du också ta den här storleken på pensel och bara gå över med lite lite brunt för att ge lite umf, I don't know, lite umf. Men sen kommer stjärnan i den här videon och det är det här. Det här är Pixies Glittery Eye Quad. Och det här, den här finns i fler färger. En rosigare variant, en blå variant. Det är andra märken som har det här, men det här är marknadens bästa pressade glitter. Jag tar gift på det. Nada. Jag har använt det här så många gånger och ni varje gång, alltså jag får aldrig så mycket kommentarer på en look som när jag gör det här. Så det jag helt enkelt gör är, jag brukar ta den här färgen och den här färgen på fingret. Alltså jag brukar använda de andra också ibland. Blåser av om det är någonting som inte är. Och sen klappar jag det på mitt lock. Och det är det här jag menar med att jag vill att locket ska sitta. Alltså vara satt liksom. För att om jag inte gör det, då kommer det här glittret att flyga runt. Och redan ser ni glittret då. Så det jag gör är att jag klappar på den på locket. Alltså ni ser, jag är liksom, det är ganska mycket glitter på locket. Och sen bara försiktigt, jätteenkelt, jag drar ingenting, ingenting. Jag bara klappar lite uppåt med minimalt produkt liksom. Vad är den produkten jag har på mig? Det gör jag uppåt så här. Och vad gör det? Jo, det blir en perfekt gradient hela vägen upp. Och sen när man har gjort det så packar ni på mascaran. Om ni hade haft lite solpuder med så kan ni ta lite lite under ögat. Om ni vill. Ni behöver inte, men jag brukar göra det. Och sen så packar jag på mascara eller fransar. Jag använder ju alltid fransar, så det kommer det bli även idag. Och ni har den mest simpla, perfekta looken. Det här går också att göra, som passar alla ögontyper för övrigt. Och det är, alltså det är perfekt. Om ni vill så kan ni använda ett skimmer på dagtid och lägga glittret uppe på innan partajet på kvällen. Men det här är verkligen, det är så himla simpelt och ni kommer se hur fint det är när jag har satt på ett par fransar. Och jag har alltid fransar, ni behöver absolut inte ha det, men jag älskar det. Så jag tar på mig de här är från Your Lashes, det är från deras sommarkollektion, de är så fina. Så jag gör klart det här, jag är färdig med det här ögat, jag gör varandra. Och så sätter jag på dem och så visar jag. Voila! Jag ser ut som en riktig babe, tycker ni inte? Sen ska vi ha någonting på läpparna givetvis, och då tar jag ett färgat läppbalsam. Glöm inte bort att ha solskydd på era läppar också, så att ni inte bränner dem, de är otroligt känsliga. Det här är i alla fall Latte Lips Pro Kisser från Fenty Beauty, som är en superfavorit hos mig. Superlätt att återapplicera. Håller mina läppar goals, och ett glans gör att jag kan ha solskydd under utan att det liksom blir förstör läppstiftet och allting. Eller det här är ett färgat läppbalsam, men ni fattar. Och där har ni den perfekta sommarlucken. Den här kommer att hålla sjukt fint under dagen. Ni kommer se ut som babes. Om ni behöver fixa till någonting, då trycker ni bara liksom på ställena ni behöver fixa till. Och ni kommer se helt sjukt fina ut. Så att jag hoppas att ni testar det här, och om ni gör det och det funkar, skriv gärna och berätta det. Lämna en kommentar på vad ni tycker är ett måste i eran sommarrutin. Hoppas att ni får en jättetrevlig sommar överlag. Hittills har vi fått en jättevarm och fin sommar, så jag hoppas att det fortsätter så. Så får vi se helt enkelt. Nu kör vi dagen, hörni.